Välkommen till Sveriges Radio. Vi finns där våra lyssnare finns. Ladda ner appen Sveriges Radio Play eller säg prata med Sveriges Radio till din smarta högtalare så hör du hela vårt utbud när du vill och var du vill. Välkommen att lyssna. Med mer glass? Jo, men det måste vi ju köpa lite mer glass. Oj, nu kommer någon här. Nu kommer någon. Vi släpper in. Vad kul. Hallå! Hej på dig! Hej och välkommen! Kul att du ville komma till oss på Sveriges Radio och höra lite om vad vi jobbar med. Att du lyckades koppla upp dig och med på sakmässan. Exakt! Välkommen till Sveriges Radio! Välkommen! Ska vi berätta lite om vilka vi är, Kristoffer? Absolut! Jag heter Kristoffer. Jag jobbar på teknikenheten på Sveriges Radio med utveckling av mixergränssnitt för mobila studielösningar. Jag pluggade ljudteknik i Piteå och sen började direkt på Sveriges Radio i lite service support-tjänster. Och sen har min tjänst utvecklats till det jag sysslar med idag. Vad gör du, Maria? Ja, men jag sitter ju här i Pungpinan utanför Stockholm. Jag jobbar ju också då hemifrån sen i mars. Det har väl du också gjort, Kristoffer? Exakt. Så att jag har ju då läst civilingenjör i medieteknik på KTH och har jobbat på Sveriges Radio i ungefär 2 år. Och innan dess så jobbade jag som akustiker. Så jag är involverad i lite olika projekt som jag tänker att vi kanske kan visa lite om vad vi håller på med. Vad tror du? Det tycker jag låter utmärkt. Så vi kan börja hemma hos mig. Så kom jag. Välkomna hem till mig. Jag utgår i vanliga fall från Sveriges Radio i Malmö. Sveriges Radio finns på massa olika orter i landet. Och vad som är bra för mig som tekniker och utvecklingstekniker är att i många fall så kan jag sitta på vilken av de här platserna som helst. Just nu, då vi sitter och jobbar hemifrån däremot, så räcker det att jag har internetuppkoppling, för jag gör nästan all typ av min utvecklingsarbete på datorn. Så just nu sitter jag och jobbar från Düsseldorf. Jag jobbar med gränssnitt av studioutrustning. En programledare som gör sitt radioprogram behöver interagera med massa olika tekniska komponenter för att bygga upp sitt radioprogram. Det kan vara musikspelare, det kan vara telefoner eller mikrofoner till gäster och ett mixerbord som man har i sin studio. Och vad vi vill på Sveriges Radio är att göra all den här tekniken så enkel att använda som möjligt så att de som producerar radio ska fokusera på sitt programinnehåll istället för att försöka fokusera på att styra sin teknik. Traditionellt sett så har en studio haft en väldigt stor mixerkontroll i mitten. Den är stor, den är klumpig, den är ganska svår att lära sig. Så vad vi har börjat göra på Sveriges Radio sedan några år tillbaka är att vi gör egna gränssnitt till våra mixrar. Och därmed all annan utrustning som finns i studion. För att på det sättet få det lättare att använda. Vad vi dessutom gör är att vi gör de här gränssnitten mobila. Så att jag inte längre ska vara låst i en fysisk studio utan ska kunna ta med mig min kontrollyta, mitt gränssnitt, var som helst och göra min sändning själv, var jag än är. Om ni har kollat på Sveriges Radios andra seminarium som handlar om journalistik så har ni där träffat Marcus. Och Marcus berättar om hur det är att jobba på en P4-kran på Sveriges Radio. Men han visar också upp en väska som kallas för OB-väskan. OB-väskan, det är en teknisk lösning som är helt utvecklad av Sveriges Radio och används på Sveriges Radio. Det är en lösning som man ska kunna sända var man än är över de vanliga mobilnäten. Och flera av de här tekniska lösningarna som vi har tagit fram på Sveriges Radio är vi världsledande på. Och vi har radiobolag från hela världen som hör av sig och frågar om de kan få köpa lösningarna eller hur de är byggda. Men eftersom vi är public service så får vi inte sälja produkter på det sättet. Så istället så har vi gjort all den här tekniken tillgänglig som open source i vårt initiativ som vi kallar för Iris Broadcast. Genom att publicera vår kod som open source kan vi inte bara ta tillvara på annan open source-kod som finns tillgänglig. Utan vi kan även bidra till att fler broadcastingbolag ska få bättre och snabbare lösningar. Och att lösningen som vi kommer fram till här sprider sig till fler.
Alla de tekniska lösningarna som Sveriges Radio tagit fram för ökad mobilitet har blivit extra värdefulla nu under den pågående pandemin. Nu är folk inte bara in i ett radiohus och sänder i en studio, utan det är många som sitter hemma. Och det ställer inte bara andra krav på tekniken, utan helt andra krav på akustiken. Och det här, det ska Maria prata mer om. Nu ska vi se. Nu är det Kristoffer som skriver. Ja, men gud, då var det min tur. Välkomna hem till mig. Här bor jag och här har jag också jobbat sedan i mars i år. I och med den här coronapandemin så var det många av oss som fick flytta hem och jobba. Och det gällde även många av våra sändande reportrar. Så att folk har alltså suttit hemma och spelat in radioprogram i sina hem. Och det har ju ställt lite nya krav på akustiken. Som ju förstås inte är densamma i ett hem som i en radiostudio. Det blev även lite problematiskt när folk spelade in i sina hem för att det lät så himla olika beroende på var man hade spelat in sitt ljud. Och det där kanske skulle mixas ihop sen och låta som att det kom från samma plats. Och då fick jag frågan om jag kunde ta fram lite tips på hur man kan förbättra akustiken i sitt hem. Och det tänkte jag visa er lite nu. Häng med! Allt du behöver är några stolar, en tvättställning eller strykbräda och massor av kuddar. Sådär, nu har du fått en jättetjock absorbent som du kan prata rakt in i och som fångar upp mycket av ljudet innan det hinner sprida sig i rummet. Hallå, hallå.